やば。いや、うらjättefin än. Ska vi se. Kom, vänta. Sippet. Stanna. Ja, vi går inte upp. Nej, exakt. Härligt. Det här är en matrik va? Ja, är jättefin. Den ja, den är jättefin. Lampor sticker ut på näbben så. Åh, oh, var det bra kaffe. Du måste längre ner Billy, ut på tuppen där. Jag är rätt bak dig. Gå fram du helt tur. Ja, nu har jag pekat mot dig igen Billy, ned där. Hej Koffi. Ja, ja. Bra Billy. Bra Billy! Ja, duktig Bobbe! Då kan du slippa den igen. Eller så vi se om det är fler. Ja, den är fin den. Så, Koffi här, kan du se? Vad det var för något? Vänta lite, vänta lite. Vänta lite. Ja, jättefin. Billy, kan han få slicka lite på den eller? Bara på mun eller på näbba. Hallå, duktig Vovve. Så äter du som om du är på restaurang. Du äter. Ja, gott. Tack, jag.